Ja, jag vill tacka Folkuniversitetet som har bjudit in mig och tackar er för att ni kommer att lyssna, och kanske några fler kommer att lyssna senare, så får vi se om det blir någon dialog. Och ni är välkomna att ställa frågor när som helst egentligen, men koncentrera dem gärna på slutet. Men är det att ni vill något på en gång så går det bra naturligtvis. Och hur är jag involverad i det här kan man ju fråga sig då. Jag är ju läkare på sjukhuset sedan ungefär 30 år, framförallt som klinisk virolog, men av och till även som infektionsläkare. Och coronaviruser har vi inte haft många att ta hand om på sjukhuset genom åren, kan jag säga. Intresset har varit lågt, lite kopplat till att de flesta med coronaviruser blev väldigt sällan sjuka, så att de behövde sjukhusvård. Men jag var faktiskt involverad med en patient som var väldigt dålig för ungefär 20 år sedan, som hamnade på intensivvården för en svår lunginflammation. Och att vi fick en diagnos på den tiden trots att vi inte hade någon specifika metoder hängde ihop med att vi odlade virus. Och via elektronmikroskopi så kunde vi se att det var ett coronavirus vi hade odlat fram. Vi hade ingen specifik behandling, men patienten klarade sig i alla fall. Så det var ju skönt. Han hade väldigt mycket hög nivå av virus i sin lunga faktiskt. Sen 2002 blev jag också lite inblandad, för då var ju den här SARS-epidemin som startade i Kina, som jag kommer in på snart igen. Och där var vi väldigt snabba med att sätta upp diagnostik då via en kontakt jag hade i Tyskland. Så vi gjorde det jättefort, och vi kunde liksom de allra första misstänkta fallen så kunde vi utesluta den här coronavirusen. Det var inga fall som dök upp i Sverige då faktiskt under den epidemin. Nu så har det dykt upp då coronavirus igen, som sedan 11 mars betraktas som en pandemi av WHO. Det är alltså en epidemi som har spridit sig och drabbar nu alla världsdelar. Och vi får se, vi vet inte än hur svår den blir, men det är i alla fall under tillväxt. Och här är några siffror från idag som visar att antalet påvisade fall närmar sig nästan 400 000. Och antalet döda har passerat 17 000. Och än så länge så är det inte så väldigt många av de här nästan 400 000 som betraktas som utläkta. Det är alltså drygt 100 000. Och ni ser på den där lilla gula kurvan längst ner till höger att tillväxten tilltar. Exponentiellt får man ju säga. Och hur hög den blir, det är svårt att spå. Vi får hoppas att den blir som låg som möjligt. Vissa saker talar för att den kommer att växa och bli väldigt stor. Andra saker talar för att det kanske mattas av. Vi får väl se när det sker. Jag kommer in lite grann på det också. Och på den här kartan så kan man se att de flesta fallen har man registrerat i Kina förstås, men även då i Europa, och det börjar tillväxa rejält i Nordamerika nu också. Däremot södra halvklotet så är det än så länge inte så väldigt många fall, och det kan också bero på lite olika saker som vi kommer in på senare också faktiskt. Sen är det då man kan se fördelning i olika länder, och det är Kina i topp då. Men Italien har ju tillväxt väldigt mycket sista veckorna, och Spanien och USA under stark tillväxt just nu. Men det är otroligt många länder inblandade. Det finns nästan inte ett enda land på jordklotet som inte ännu har drabbats av det här. Så att, sen en annan sak då, när man tittar på det här rapporterade fallen så ska man ha klart för sig att det är säkert en otrolig underrapportering, framförallt vad gäller antalet infektioner. För det är nog en relativt stor andel som har väldigt lindriga symptom eller inga symptom alls. Det är sannolikt att det är minst 50% som ligger inom den gruppen, kanske ännu fler. Och det kan hända att man även underskattar de döda, för att det är inte alltid som man dör efter att man har fått en diagnos. Det kan mycket väl vara att man dör av komplikationer och inte uppfattar att det var en coronavirus som ökade komplikationsrisken. Så bägge de där siffrorna kommer att stiga säkerligen. Och sen någonting som ändå båda gott för oss, det är ju att i Kina där det hela startade tog det ju en väldig fart, och sen har man lyckats få det att lägga sig platt, och enligt Kina så har man inga nya inhemska fall just nu, däremot några importerade fall fortfarande då. Man kan inte utesluta förstås att det är några enstaka fall som kanske inte man får en diagnos på. Och som en viss delay så ökar det väldigt starkt i övriga världen, inte minst då i Europa. Och varför gick det så bra för Kina då? Ja, enligt dem själva, enligt många andra så är det då att de var väldigt, väldigt kraftiga smittskyddsåtgärder i första hand. För att
Det är väl svårt att tro att viruset så väldigt snabbt skulle bli liksom mindre virulent. Vilket man ändå får hoppas att det blir med tiden förstås. Och här är en annan kurva som visar då fördelningen mellan olika världsdelar. Så kan man se då i den gula färgen där är det då Kina som gick tillbaka. Och sen den röda färgen Europa bara ökar. Och sen högst uppe där så kommer Nordamerika som lägger till. Och det här är då data som är från igår. Och här är en annan som visar liksom per miljon invånare i respektive land. Alltså var, i vilka länder har drabbats hårdast procentuellt sett. Och då ser ni liksom att Italien ligger i topp. Där är det i förhållande till befolkningen oerhört många fall. Framförallt i norra Italien. Men det finns några andra länder också där ni ser att det är hög aktivitet. Exempelvis Spanien, Frankrike, Iran och just nu så. Verkar som det expanderar väldigt fort i Spanien och USA, om inte annat. Än så länge så har det inte expanderat så hårt hos oss, men vi har ganska många fall förstås. Och till och med eller idag enligt rapport från Folkhälsomyndigheten så är det 2272 fall, varav 36 avlidna. Här i Västerbotten så har vi nog påvisat 32 fall, vad jag vill minnas. Det är några till som kommer nu närmaste timmarna, kanske. Vi får se. Och sen kanske det ser ut som att det har minskat några dagar, men det kan ju hänga ihop med att det var helg och sådana saker. Så att man kan utgå från att det är en fortsatt tillväxt även i Sverige. Och sen är även kopplat till vilka som provtas. För att inte minst i Stockholm kanske man har ändrat sig lite grann och fokuserat lite mer på patienter som behöver ligga på sjukhus och sådana med symptom och så vidare. Sen då har det varit väldigt mycket diskussioner i media och på annat håll. Vad ska vi göra och ska vi inte göra allt vad vi kan för att förskjuta den här pandemin? För att om man inte gör någonting då kan det bli som den gula kurvan. Vi når maximum väldigt fort. Om man försöker förskjuta det hela på olika sätt, inte minst med smittskyddsåtgärder, så kan man få det bli mycket mindre. Om man ska lyckas så där väl kan man ju fundera, men kanske. Varför ska man göra det då? För att det här vid en pandemi så är det ganska vanligt att nästan alla blir exponerade förr eller senare för den här smittan. Och varför ska man då ha så bråttom med att försöka förhindra smittan så att det sprids ut över tiden? Ja, det är ju liksom kanske flera olika orsaker, men en är att inte sjukvården ska bli överansträngd. Vi har inte så många intensivvårdsplatser i landet och vi har begränsat med sjukvårdsplatser också. Vi ligger väl nästan sist i Europa vad gäller procentuellt andel av sjukvårdsplatser. Däremot så ligger vi väl bra till vårdens innehåll och liknande, så man kan ju hoppas att det går att ta hand om de som blir svårt sjuka förstås. Sen en annan sak, det är att det är antiviral behandling på väg in. Det finns en liten upplaga i Sverige redan nu och det finns en liten upplaga även här i Umeå. Och det är väldigt många försök som pågår ute i världen nu, inte minst i Kina. Förhoppningsvis så får man resultat av dem inom någon vecka eller två bara skulle jag hoppas. Och det gör nog att, och även försök i Sverige har också initierats de sista dagarna. Och man får hoppas att någon av de där behandlingarna är effektiva. Och att de liksom bidrar till att inte så många behöver intensivvård. Så att ju tidigare man sätter in det vid en svår infektion desto mindre risk att man ska bli svårt sjuk faktiskt. Och sen väntar man på ett vaccin också förstås. Men det tar nog lite längre tid att införa. Det är nog, tror jag, blir svårt att hinna. Ja, i bästa fall kanske det kan finnas till hösten. Men att man ska hinna det ända redan nu innan sommaren. Det är nog tveksamt. Vad gäller dödsorsaker 2017 då, så är det här något som bygger på data via Oxford University. Så kan ni se att de främsta dödsorsakerna i världen, det är framförallt hjärt-kärlsjukdomar och sen kommer cancer. Och sen på tredje plats så kommer då luftvägssjukdomar och på den fjärde platsen så kommer då liksom lunginflammationer. Där vi nog får stoppa in det som händer just nu också. Så lunginflammationer hamnar väldigt högt kan man ju säga ändå som orsak till död. Däremot om man tittar på hur mycket
livet blir förkortats av olika sjukdomsorsaker, så hamnar infektioner väldigt högt. Så att nästan på samma nivå som hjärt-kärlsjukdomar och cancer. Därför att infektioner slår ju ofta till väldigt tidigt i livet och förkortar livet ganska mycket. Hjärt-kärlsjukdomar drabbar framförallt äldre människor. Och cancer kan ju drabba i alla åldrar, men oftast ändå lite äldre än yngre. Även om det finns vissa varianter av cancer som är aggressiva mot även småbarn. Infektioner skiljer sig från andra sjukdomar i att de är smittsamma helt enkelt. Så att det inte bara liksom en enskild patient man ska ta hand om, utan man ska se till att smittvägar minimeras givetvis. Och dessutom något annat som är lite speciellt med infektioner är att det finns fruktansvärt många olika smittämnen. Och just nu är det fortfarande inte bara coronavirus. Flertalet som blir sjuka nu blir egentligen sjuk av något annat. Man ska inte bara tänka på coronavirus. Det finns en hel del andra luftvägsinfektioner också, och många av dem är behandlingsbara. Så att det är väldigt bra att ju svårare sjuk, desto större anledning att få en diagnos och försöka få en behandling. Och sen brukar infektioner gå snabbt också, så att det är liksom ganska bråttom med provtagning, diagnostik, vård och alltihopa. Och dessutom så är inte alltid bara smitter liksom naturligt i samhället. Det är ibland åtgärder i sjukvården som gör att infektioner dyker upp. Och sen så är infektioner ganska vanlig orsak till att vissa organ sviktar. Och inte minst att man får cancer. Minst 20% av cancer orsakas sannolikt av kroniska infektioner. Vi får väl hoppa, nu, coronavirus ger ju inte kroniska infektioner, så får vi väl hoppas att det inte har någonting med cancer att göra, utan det är framförallt då infektioner med långvariga eller kroniska som ibland då kan kopplas till cancer. Och sen infektioner dessutom en vanlig differentialdiagnos, så att det är liksom viktigt att få en snabb och korrekt diagnos, och det finns många diagnoser att välja på. Vad gäller lunginflammation så kan ni se att på senare år så har det minskat i världen, och framförallt hos unga barn, och det är skönt. Däremot så har det blivit fler äldre som dör av lunginflammation, och det är väl lite kopplat till att medelåldern har stigit ganska starkt i hela världen på senare år, och ju äldre man blir desto större risk att man inte klarar av sin lunginflammation. Coronavirus då kommer vi till, och det som är väldigt speciellt med coronavirus att jag misstänker att det ligger på andra plats som orsak till infektion överhuvudtaget. Och förmodligen även som på andra plats som orsak till sjukdom. Inte minst vad gäller akuta sjukdomar. Första plats det hamnar rinovirus. Och det, rinovirus finns mer än 100 olika serotyper. Och de är den vanligaste orsaken till en vanlig förkylning helt enkelt. I regel så blir man inte så dålig så att man behöver sjukhusvård. Men ibland, indirekt, så kan det ändå sägas utlösas av både rinovirus och coronavirus ibland. För att det kan bädda för andra luftvägsinfektioner. Bakterier som kanske ibland blir aggressiva och till och med orsakar en lunginflammation. Och vad gäller rinovirus så ökar det risken för att få astma oftare och kanske svårare astmaattacker också. Och om man jämför rinovirus och coronavirus så brukar nog coronavirus vara lite mer symptomgivande, lite mer långvarigt, lite mer ofta feber, och ibland så kan den faktiskt också ge lunginflammation, alltså vanligt coronavirus som jag pratar om. Corona står för krans, ni ser att det är ett höljeförsett virus då, som har ett arvsmassa som består av RNA. Det, jämfört med andra virus är det väldigt stor arvsmassa faktiskt, och utskott då, som binder till receptorer på cellväggarna så att viruset kan tas in i celler. Och ni ser en elektronmikroskopisk bild där intill. Och här är då en lite färglagd bild som visar dessa kransfyllda virus. Så här ser de inte ut i verkligheten, utan man har lagt på färger för att lättare visa ungefär hur de ser ut och hur de här utskotten som ser ut som kransar ser ut. Och här är en bild på hur virusförökningen går till. Alltså till skillnad från nästan alla bakterier så kan inte virus föröka sig själva. De behöver ta sig in i en cell och oftast via en receptor. Och sen då finns det någon struktur på viruspartikeln som gör att den binder till receptorn och sen dessutom tar sig in i cellen. Ibland så kan vara flera olika mekanismer inblandade för att viruset ska ta sig fram till cellen, binda till cellen och ta sig in till cellen.
ofta ganska så komplicerat faktiskt. Och sen dessutom när den kommer in i cellen så ska den liksom se till att den omprogrammerar den här cellen så att cellen börjar liksom producera viruspartiklar istället för det den brukar göra. Och hela den här processen är ganska komplicerad faktiskt, inte helt lätt. Och man kan ju liksom förvånas hur 17 kan viruspartiklarna fixa det här. Och dessutom, men det har de gjort, och det finns otroligt många olika viruspartiklar sedan väldigt länge. Och man kan nog misstänka att virus är nog det vanligaste som finns på jorden som även innehåller arvsmassa. Svårt att tro att någonting annat kommer i närheten. Och det här har också betydelse att vara insatt i det här då för sådana som vill sätta igång en antiviral behandling. För olika antivirala behandlingar går ut på att hämma olika steg här. Ibland att binda till receptorn, ibland att se till att den arvsmassa som man reproducerar blir felaktig så att man inte kan få liksom viruspartiklar som sen kan fortsätta att dela på sig. Och sen finns det vissa mediciner som man inte riktigt förstår för att de har olika mekanismer. Exempelvis så finns det en malaria-medicin som heter klorokinfosfat som tycks ha effekt mot det här viruset. Och det finns att tillgå, vi får hoppas att det visar sig att det fungerar bra. Det finns remdesivir, det är en drog som är under utveckling eller som redan finns. Har testats på patienter men vi väntar fortfarande på ett effektutlåtande. Och vi hoppas nog att få tillgång till det snart, för mycket talar för att det är nog ganska så bra. Och den medicinen bidrar till att virus gör felaktiga kopior av sin egen arvsmassa. Och de där felaktiga kopiorna gör att de inte kan producera mera virus. Oftast, man kan ha coronaviruser utan symptom, men om man får symptom så är det oftast en övre luftvägsinfektion. Och det är väldigt låg komplikationsrisk. Och kanske en inkubationstid på 2-4 dagar ungefär. Kan ändå hålla på upp till en vecka med symptomen. Och det finns hos människa 4 olika varianter som har man har olika typer av immunitet mot. Och det är sannolikt att man kan få de här upprepade gånger under sitt liv även av samma serotyp. De här har funnits förmodligen i lång tid, men de upptäcktes ett par stycken av de här på 60-talet och ett par andra ganska nyligen. Och ja, återigen, alltså rinovirus och coronavirus har gett så banala infektioner trots att de är de vanligaste orsakerna till sjukdom. Så diagnostik och intresse för de här ligger lågt ända tills de här SARS-utbrotten kan man säga. Och här finns det någon, via genetiska studier så har man liksom uppskattningar om när de olika varianterna har uppkommit. Så att man kan ju backa till medeltiden där man tror att den första coronavirusen dök upp hos människa och så har några andra tillkommit. Och SARS och MERS där på slutet. Och dessutom så finns det väldigt många olika coronavirus, inte minst i djurvärlden. Så att jämfört med vad som finns hos djur så är det ganska få av alla coronavirus. Och här är några av dem utvisade. Det finns massor många mer varianter av coronavirus. Och ett djur som väldigt ofta bär på coronaviruser, det är fladdermöss. Och fladdermöss, de bär på massor med olika potentiella patogener. De har smittämnen, jag tror man passerar minst 1000 varianter. Och merparten av dem där brukar sällan drabba oss, men ibland kan de göra det. Och de själva verkar inte bli så sjuka av dem heller, så att på något sätt så är de anpassade till det hela. Varför och hur kan vara lite svårt att bedöma. De har ofta också varierande temperaturen, fladdermöss. Vi har ju ganska stabil temperatur, de kan variera ganska mycket samma dag, och det bidrar väl också till att de smittämnen de bär på också lär sig att överleva olika temperaturer, och det kanske också bidrar till att kan vara farliga ibland när de tar sig till oss då. Det finns en grupp av coronavirus som man kallar för beta-coronavirus, och där ingår den här nuvarande SARS-viruset då, som är nära släkt med det som dök upp 2002 och en bit bort till de andra typerna av coronavirus då. 2002 så dök det upp en epidemi som startade i Kina, och med en enda person överfördes till Hongkong som fick ett ganska stort utbrott, och därifrån Hongkong så spreds det ganska snabbt ändå ut till alla möjliga olika länder i världen. Och man
upptäckte drygt 8000 fall och hade en dödlighet på nästan 10%. Det var i regel svår lunginflammation som gjorde att de här patienterna dog. Som tur var så ebbade det ut, och det var ju liksom dels så var det bra smittskyddsåtgärder, men dessutom så verkar det inte vara så väldigt många subkliniska och lindriga fall. De flesta som blev sjuka blev påtagligt sjuka ändå, och smittsamheten var väl inte så väldigt hög, men det var enstaka patienter faktiskt som var väldigt smittsamma, som via någon flygtur kunde smitta väldigt många människor. Så det var en stor variation på smittsamheten, kan man säga. Det här Middle East Respiratory Syndrome då, det är en, ja, den första där så misstänker man att det från fladdermöss det härstammade, men sen via vilka djur det tog sig till människa, det är man inte klar på fortfarande. Det finns spekulationer om alla möjliga olika djur, för det verkar som att det är inte så lätt att bli smittad direkt av fladdermössen. Ofta så går det via något annat djur som successivt anpassar sig till människan på något sätt, och som vi kanske har tätare kontakt med. Det här Middle East Respiratory Syndrome, det tror man också härstammar från fladdermöss, men kanske har kommit till oss via dromedarer. Och det är framförallt då i Mellanöstern och Saudiarabien som det har härjat. Och det är enstaka fall som dyker upp fortfarande faktiskt, och det är inte borta. Där var det ganska utspritt. Och där har man ännu högre dödlighet som ni ser. Och det har liksom inte orsakat en kraftig epidemi, och det är väl lite kopplat till att varje patient sällan infekterar mer än en person. Om man har en smittsam sjukdom och så infekterar man mer än en person, då ökar i regel att det blir en epidemi. Och ju fler man i snitt smittar, desto större risk att det blir en kraftig epidemi. Och hur många, vad gäller aktuellt coronavirus, först var man inne på att det var kanske drygt två, men sen så finns det beräkningar som är gjorda även här i Umeå via Joakim Rocklöv exempelvis, som talar för att i vissa områden i världen så var man uppe i 5 kanske, och är man uppe på den nivån, då blir det ganska snabbt en kraftig epidemi, kan jag säga. Och det vore bra att få ner den där siffran med olika åtgärder, och det är först när det igen kryper ner under 1, att man smittar varje person i snitt smittar mindre än en person, då börjar det liksom ebba ut igen. Sen kan det ju naturligtvis dyka upp nya fall då hela tiden som är med MERSen, som förmodligen är kopplat till att det dyker upp så kallade zoonotiska fall då, med ny smitta från djur till människa. Så att det är inte liksom bestående smitta hos människor. För det här är ju liksom akuta infektioner. Det är lite annat med kroniska infektioner. De kan man ju bära hela sitt liv och smitta lite nu och då om man har otur. Faktiskt. Här har ni dromedarer. Och det är sannolikt att det ändå kommer från fladdermus. Sen ser ni då, ja, jag var väl inne på det, att vad gäller SARS runt 10%, MERS ser ni en bit över 30%, och sen står det då Ebola, och där kan det variera från på olika nivåer. Och vi hade ju en enorm epidemi i Västafrika för några år sedan. I enstaka epidemier så kommer man upp mot 80-90% mortalitet. Och det där är ju inte bra naturligtvis, men det bidrar också kanske till att viruset inte blir så jättestort. För om ett virus dödar allt för många människor, så då liksom begränsas epidemin. Och det är väl tur det. Man får verkligen hoppas att inte Ebola förändras på sånt sätt så att det blir mer smittsamt då i världen. Det finns faktiskt släktingar till de här farliga Ebola-viruserna som knappt ger några symptom. Och det kan ju vara lite farligt om de börjar smitta och ändå kanske gör, ja, lite symptom. Säsongsinfluensa, så står det i USA att ungefär 1 promille per år dör av det. Om man tittar på totalt antal döda i världen, så uppskattar vi att någonstans mellan 300 och 600 000 varje år dör av influensa. Det är en ganska hög siffra. Än så länge så är vi inte i närheten vad gäller coronavirus. Har vi otur så kommer vi i närheten av den siffran. Och vad gäller säsongsinfluensa i Sverige, så uppskattar man att det är från några 100 upp till 2-3 000 varje år som dör av säsongsinfluensa. Det är en hög siffra, kan jag säga. Och det där är på maximal nivå under epidemiernas topp. Man kan nästan misstänka upp till 100 personer kan dö en dag när influensan är som värst i Sverige. Och vi underskattar mortaliteten i influensan, så det bara dånar om den. Därför, och det gör man i hela världen. Det är väl ett liten andel av influensafallen som får en diagnos.
Och det är sällan man ställer diagnosen vid död heller faktiskt. Och det är lite kopplat till att man kan dö av saker som gör att man kanske inte tänker på influensa i första hand. Det kan vara hjärtat och kärl och hjärna och annat. Det händer saker som man plötsligt dör i. För en influensa ökar risken för sånt. Och vi får se vad gäller med aktuell coronavirus. Kan det också bidra till en sån mortalitet eller inte? Så vi ska väl titta vad som händer med den totala mortaliteten också. Och se om den har någon koppling i tid och rum med den här coronavirusen. Inte bara titta på de diagnoser vi ställer. Den här aktuella coronavirusen beter sig lite annorlunda jämfört med exempelvis influensa. Och det är att den förökar sig betydligt längre än influensa. Influensa har i regel maximal virusproduktion när man insjuknar och ett par dagar till. Och sen sjunker det ganska drastiskt och i regel borta inom 5-7 dagar. Om man inte är ett litet barn eller har nedsatt immunförsvar, då kan det pågå lite längre. Vad gäller det här coronaviruset som vi nu har, och det är väl nog ganska vanligt för andra coronaviruser också misstänker jag, så pågår replikationen längre. Så att den går in i andra veckan och ibland in i tredje veckan. Och när man blir sjuk så vid en influensa så är man i regel ganska rejält sjuk första dagarna. Och sen när man blir ännu sjukare lite längre in i förloppet, så det är i regel ett tecken på att man har fått en lunginflammation orsakad av virus eller bakterier. Vad gäller coronavirus så är man inte så sjuk de första dagarna, utan successivt så blir man sämre, om man nu blir sämre. Så att det kanske är först flera dagar i förloppet som man inser att man är rejält sjuk. Så att det är ganska vanligt att ta kontakt med vården ganska sent i förloppet dessutom. Och sen då, någonting som i vanliga fall är ovanligt med coronavirus är att de väldigt sällan ger en lunginflammation. Däremot influensa gör ju det ofta. Och får man en lunginflammation, då brukar då virus ofta ge ganska svåra lunginflammationer, för de har en tendens till att ofta ge andningssvårigheter och syrebrist. Ofta så attackerar de stor del av lungan, medan bakterier ofta attackerar en mindre del av lungan. Och då liksom gör reservkapacitet att det är lite lättare att andas och ändå upprätthålla sin syrenivå och sådär. Även om det ibland är tvärtom, att en bakteriell lunginflammation snabbt blir jättesvår förstås. Vad gäller diagnostik så har jag skrivit lite av varje där, och om man har väldigt lite symptom och bara ska utesluta coronavirus så räcker det kanske med en pinne i näsan. Jag ser väl gärna att man kanske tar ytterligare prover för att minska risken att man missar diagnosen förstås. Och sen kan det ju vara mycket annat också som man är sjuk av. Det är ju inte bara coronavirus som går. Och det jag skrivit där är väl mera kanske kopplat till inläggningsfall. Kan vara inte om man ska undersöka det ordentligt, ta en del andra prover. Exempelvis så CRP, om ni känner till det, som är ett tecken på vilken grad av inflammation man har i kroppen, brukar vara ganska hög på de här patienterna. Vad gäller viroser så brukar man vara låga, men det finns vissa som går med ganska högt CRP, typ influensa och sorkfeber, men även coronaviroser som blir svårt sjuka. Lymfocyter brukar de ha låga, som man kan fundera om varför har de det exempelvis. Och sen när man då gör undersökningar tidigare så var det kanske då virusodling och antigenpåvisning i bästa fall, men det är PCR-undersökningar som har kommit. På senare år så inkluderar man ofta både rinovirus och coronavirus i lite bredare paket när man gör PCR för luftvägssmittämnen. Ofta då på lite svårare patienter med pneumonimisstanke. Och PCR, det är ett sätt att mångfaldiga arvsmassan, den genetiska arvsmassan, och så kan man se om den var typisk för vissa olika smittämnen. Och odlingar, varför jag skriver det då? Det är ju framförallt för att fånga in bakterier och ibland svampar. För de följs väldigt ofta åt när man, även om man får en viral lunginflammation. Sen då finns det ju många olika beskrivningar på nätet, och nu tog jag några här från BBC som bara berättar lite grann vilka symptom man brukar få. Och det är ju kanske allt från övre och nedre luftvägar. Om man jämför med vanlig coronavirus så tycks det här coronaviruset ge inte så mycket i de övre luftvägarna och kanske mera i de nedre luftvägarna faktiskt. Och det är väldigt vanligt med feber förstås.
Huvudvärk tror jag inte är så väldigt svårt på de flesta. Hosta och halsont och sådana saker. Och sen så finns det här råd på hur man bör bete sig då som individ för att minska risken för smitta till andra individer. Och det är någonting som egentligen alla kan följa för att se till att smittrisken minskar. Och det är lite kopplat till att dels att det är vanligt med asymptomatiska infektioner. Och det finns tecken till att det finns en risk för smitta ibland, även om man inte har några symptom. Och, eller så är man på väg in, man kanske inkubations... Ja, vad ska man säga? Det kan ju vara så att man har lindriga symptom och då oftast är det något annat, men det kan vara den här sjukdomen och man ska försöka begränsa smittan förstås. Och sen är det väl egentligen ganska bra att bete sig så här för jämna nästan. Det finns ju många andra smittor som smittar på liknande sätt. Och här är då en annan bild på hur pass vanligt det har varit med symptom bland de konstaterade fallen i Kina. Och där har man väl en hel del symptom, vilket är kopplade till att det var de första fallen som man fångade in, och där var det då vanligt att det var fall med påtagliga symptom förstås. Så de där procentsiffrorna är nog lite lägre om man tittar på en infektion i största allmänhet just nu. Och sen ser ni en annan då jämförelse med, måste jag ta med glasögonen här, vanlig förkylning och influensa. Så ser ni även där då att det är en skillnad mellan det här viruset och andra luftvägsinfektioner. Och inte minst då vad gäller hosta kanske. Det är liksom det är influensa och den här typen av coronavirus ligger högt och en vanlig förkylning ligger ganska lågt. Även feber ligger på hög nivå exempelvis. Och sen på slutet andningssvårigheter, vilket då vanligt nu om man får en lång inflammation då förstås. Om man tittar på influensa då som är vanligt. Man kan nog beräkna att någonstans mellan 5-20% av befolkningen får influensa varje år. Jättemånga. Om det blir en pandemi så brukar i regel vara minst 50% inom 1-2 år. Däremot 2009 gick det lite bättre, så då kanske vi var nere runt 15% av olika anledningar. Lite kopplat till att de som var äldre verkade ha viss nytta av att de hade haft vissa influensatyper tidigare i sitt liv. Och ni ser här att spanska sjukan, så finns det lite olika uppskattningar och de flesta är inne på att minst 50 miljoner människor dog där under första och andra året. Och det är en enorm nivå. Och befolkningen då var ungefär en fjärdedel av idag. Så ska man ha motsvarande siffror idag så kommer man upp till 200 miljoner ungefär. Så att det var ju liksom enormt många. Men även andra pandemier har haft, Asiaten 57 och Hongkong 68 låg ganska så högt. Och sen ibland enstaka år så kan även säsongsinfluensan ligga ganska högt. Och även 300 till 600 000 är också högt. Trots att vi har vaccin och trots att det finns antivirala behandlingar. Där vaccinet skyddar ju inte helt mot influensa, utan den skyddar mer för aktuell influensa och ungefär halverar risken att dö i influensa. Och det är framförallt de som tillhör riskgrupper och hög ålder som rekommenderas att göra det varje år. Sen då, vilken betydelse hade spanska sjukan? Man ser den där gula kurvan symboliserar Sverige och andra länder, och ni ser att medelåldern har ju ökat ganska så rejält under 1900-talet och in i 2000-talet. Men så är det en ganska rejäl dipp där under spanska sjukan. Så här var liksom förväntad livslängd om man föddes då och mortalitetsmönstret skulle se ut som det gjorde då. Och då kan man säga att influensa eller spanska sjukan var väldigt allvarlig. Och vad man vet så är det väl den mest allvarliga pandemin vi har haft någon gång i mänskligheten vad gäller antalet döda. Svårt att tro att något annat har varit värre. I alla fall inte under så kort tid. Vi har ju haft digerdöden och vi har haft andra sjukdomar som sammanlagt har haft en enormt stor dödlighet förstås. Malaria, TBC, HIV och annat. Här är någonting hur spanska sjukan drabbade Sverige. Fyra olika kurvor, och det är för att det är män och kvinnor i
land och stad. Och de övre kurvorna kommer från land och männen hade lite högre dödlighet än kvinnorna. Och då kan man se att det var en väldigt hög mortalitet i 30-årsåldern. Så att mellan 20 till 40 år så var ju de flesta som dog av influensa då. Och det har man fortfarande inte riktigt facit på varför det såg ut på det där viset. Det finns olika hypoteser. En del tror att det var en nackdel att ha ett bra immunförsvar mot influensa. Andra tror nog tvärtom, och jag själv också, att det var någon fördel om man hade upplevt en liknande influensa tidigare. Och det finns ju misstankar om att de som var lite äldre hade gjort det. Och därmed så blev inte influensan så allvarlig. Hade de inte haft det skyddet så kunde den där dödligheten ha blivit enormt mycket större än 50 miljoner. Faktiskt. Och det finns en del saker som talar för det. Det fanns vissa isolerade områden på jordklotet som fick spanska sjukan som fick enormt hög mortalitet. Långt över 50%. Och det är inget som talar för att vi är i närheten av det nu i alla fall. Det är ju rätt skönt. Här har man jämfört dödlighet i olika åldersgrupper. Influensa i USA och den här nya coronavirusen i Kina. Och Kina har ju ganska höga siffror för att de har framförallt fokuserat på ganska sjuka patienter. Så det här skulle man göra idag så skulle nog siffrorna bli lite lägre. Och då ser ni det att de som dör av både influensa och den här coronavirusen är oftast ganska gamla. Och bland ungdomar så är den väldigt låg ändå. Och vad det här beror på kan man ju också fråga sig förstås. Det är inte helt självklart att förklara det här mönstret heller. Det är som tvärtom jämfört med spanska sjukan. Och har de unga... En sak är att om man är runt 5-15 år och även några år innan och några år efter så har man faktiskt optimalt immunförsvar. Oavsett om man har liksom träffat på smittämnet tidigare eller inte. Och det där om man jämför olika typer av infektioner så är det den åldern man brukar klara sig bäst. Faktiskt. Men det kan också vara så att barn och ungdomar har ett bra immunförsvar mot coronavirus. För i princip så kan man räkna med att varenda människa har minst en coronavirus väldigt tidigt i livet. Och sen så förlorar man minnet av det där och kan bli smittad av samma virus igen. Men det är kanske någonting i alla fall kvar som har en viss effekt. Än så länge så vet man inte vad gäller aktuell coronavirus. Har man någon nytta av att ha haft andra coronavirus eller inte? Så det ska bli intressant att se vad studier kommer att visa av det. Och jag hoppas att det är på det viset och jag tror att det är på det viset också. Det finns andra hypoteser om att det är tvärtom. Liksom, att om man reagerar lite kraftigare med sitt immunförsvar så går det sämre. Sätter igång inflammationer i kroppen som ställer till det. För att när man blir sjuk av en virus och även andra smittämnen så kan man bli sjuk av... Man sammanfattar det två skäl. Det ena är att smittämnet förökas och i och med det skadas celler och organ. Det andra är att vår kropp ska försvara sig mot det här smittämnet. Och väldigt ofta så kan det bli så starkt så att det också skadar celler och organ. Och sen blir det liksom en syntes av det hela. Och det är alltid inte så lätt att bevisa vilket som är värst och vilket som kommer först. Men det verkar ändå, tycker jag, som att de svårast sjuka i coronaviruser, de tycks ha lite högre, eller ganska rejält mycket högre virusnivåer än andra. Och jag tror nog att det vore bra att försöka få ner virusnivåerna så fort man kan, faktiskt. Och sen någonting annat då, i och med att diagnostiken har blivit allt bredare i världen så sjunker då liksom mortalitetssiffran, den relativa mortalitetssiffran, som var väldigt hög i början. Och sen då sjunker. Och var den kommer att sjunka till, det är väldigt svårt att säga om. Det är inte ens... Ja, har man otur så blir det 1% eller högre. Hoppas att det blir mindre än 1 promille i alla fall. Och det vore skönt om vi inte ens kom upp i det. Sen då kommer vi in på en fladdermus här. Horseshoe bat på engelska. Och häskonäsa på svenska. Det finns väldigt mycket fladdermöss på jorden. Någonstans mellan 1200 till 1400. Det är ett däggdjur. Det enda däggdjur som kan flyga. Och om man tittar på totalt antal däggdjur på jorden så utgör de en enorm del. Jag tror runt en femtedel av däggdjuren är fladdermöss.
Så att det finns ganska många. Och de bär dessutom på en otrolig massa smittor. Minst 1000 olika smittämnen kan man tro. Sorkar också bär på väldigt mycket. Sorkar och fladdermöss, de har en otrolig massa smittämnen. Och dessutom verkar de inte bli så sjuka av dem heller. Av någon underlig anledning. Vad man vet i alla fall. Vad gäller aktuell corona så funderar man om myrkottar kan vara inblandade. Ja, alltså man har väldigt mycket spekulationer för att man tror att det är väldigt sällan som fladdermössen smittar direkt till människa utan i regel så går det via något annat djur. Där viruset successivt anpassar sig till människa. Och här finns då en bild och en liten beskrivning på olika vägar man kan tänka sig. Och det kanske kan gå via insekter, det kanske kan gå via andra djur och så vidare. Fladdermöss rör sig också ganska så mycket. Och någonting som vissa forskare har hittat att det gillar ljus, gröna och röda ljus och dras mot det. Och då kan man ju fråga sig, ska det ha någon betydelse verkligen? Hur kan det inverka? Och då ska ni få se bilder här från Yangtzekiang då, som går genom Wuhan. I området där det här började, där använder man både röda och gröna ljus som kan locka då fladdermöss i stor skala. Och ibland så kanske de kommer ännu närmare. Det verkar inte som att de har haft någon direkt kontakt direkt med livsmedelsmarknader och liknande. Men indirekt så kan de ändå ha fått kontakt med många djur. Och en nackdel i USA, det är, eller vad säger Kina, att man väldigt ofta har marknader med levande djur. Som man har tät liksom, kontakt. Transporter hit och dit och det där mycket människor och det där bäddar ju verkligen för att det ska bli zoonotiska infektioner, alltså infektioner som sprids från djur till människor. Och det här var någonting i början av förloppet som det här, man kunde se det här spridningsmönstret. Vad gäller smittsamhet så diskuteras det en hel del faktiskt. Man är inte alls säker på hur det här viruset smittar på olika sätt. Och i alla fall inte fördelningen mellan smittvägarna. Och det är man inte ens som influensa och många andra smittvägar heller. Det är inte så lätt kan jag säga. Men uppenbart i alla fall att det kan smitta som direkt och indirekt kontaktsmitta. Det här viruset kan överleva på ytor ganska så länge. Så att det får man också tänka på. Och naturligtvis så kan det ju smitta man i direkt kontakt med någon annan som är smittad. Och så brukar man även tala om droppsmitta då. Att man hostar och nyser så far det partiklar ut. Men de tar en ballistisk bana och faller till marken inom 1 till 2 meter. Men sen då, något som det spekuleras en hel del om, kan det dessutom vara en luftburen aerosolsmitta. För när man hostar och nyser så de minsta partiklarna kan hålla sig flytande i luften väldigt länge. Och de där kan man andas in och de kan även hamna förstås i ansiktet och på ytor och så vidare. Och hur stor roll spelar de? Och den här fördelningen mellan de här smittvägarna, de vet man inte riktigt alls faktiskt. Och någonting som kanske inte alla har klart för sig är att de här partiklarna som man hostar och nyser ut och även kan komma ut när man andas, de blir snabbt mycket mindre om den relativa luftfuktigheten är låg. Och den relativa luftfuktigheten, den är kopplad till den absoluta luftfuktigheten. Och den absoluta luftfuktigheten är kopplad till temperaturen utomhus. Så att om man har en låg temperatur utomhus, då kan luften inte bära så mycket fuktighet. Däremot så kan den relativa luftfuktigheten ändå vara nära 100% utomhus. Sen när man värmer upp den där luften till cirka 20 grader, då blir den relativa luftfuktigheten jättelåg. Och då blir de här partiklarna väldigt mycket mindre. Och då kan de längre tid flyta luften, de kan ta sig iväg längre väg. De kan dessutom gå ner djupare i luftvägarna. Och det finns en hel del som talar för att det där har betydelse för smittsamheten och kanske bidrar till att vissa infektioner härjar framförallt på vintern. När vi har en låg relativ luftfuktighet inomhus och ebbar ut på sommaren. Och här ser ni en bild då. Och när man hostar och nyser så kan det sticka iväg 100 000 partiklar eller mer. Det är liksom väldigt många. Och mycket talar för att bägge de här vägarna förstås kan ju ställa till det, tycker jag. Och är det små partiklar och mindre än 3 mikrometer så faller de inte. De håller sig flytande i luften, faktiskt. Fortfarande väldigt oklart hur stor andel av smittan som sker på det här viset.
Men jag tror ändå att det är en viss andel av smärtan som är på det här viset. Jag har svårt att tro något annat. Och här ser ni ballistisk bana och partiklar som flyter i luften. Ju mindre de är, desto längre. Och alltså en viss risk att man kan bli smittad om man är i samma rum. Att det inte räcker med 2 meter. Och det finns en studie som kom alldeles nyligen där man har då tittat lite extra på de här coronaviruserna, zoonotiska coronaviruserna som har dykt upp. Vi hade ju då något som kallas för SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome, 2002. Och sen hade vi MERS, Middle East Respiratory Syndrome. Och så är den som vi fick nu då, som heter SARS-CoV-2 och som orsakar då sjukdomen covid-19. Tidigare så var man väldigt ofta att benämna virus och smittämnen efter liksom regionen där det uppträdde. Men nu för tiden så vill man gärna inte göra det då. Så att, hade det varit för många år sedan hade man nog kallat det här för Wuhan-virus eller coronavirus, parentes Wuhan eller något liknande. Men nu har vi den här bokstavs- och sifferkombinationen. Och ni tittar här, det startade november 2002, juni 2012, december 2019. Och när SARS startade så var det under den kallaste perioden under året med låg luftfuktighet. Och den här juni i Saudiarabien, just den månaden var extremt torr. Så att smittsamheten och framförallt den här luftburna smittan var gynnade då. Kanske bidrog till att människor blev smittade. Kanske även bidrog att människor smittade mellan varandra också. Det kan man nog utgå ifrån och... Egentligen när man tittar på aktuell fördelning av coronavirusen så tycks det ha ett samband med det här. Vi har ju väldigt få fall, eller väldigt, men ganska få fall på södra halvklotet. Och de har sommar och vi har vinter. Och även om man tittar på olika liksom regioner där det här viruset har härjat lite mer så finns det en viss association faktiskt med temperatur och luftfuktighet. Italien, där är norra delen exempelvis. Och i andra länder också en fördelning som talar för att det har en betydelse vad gäller temperatur och luftfuktighet. Det bidrar säkert till att smittsamheten ökar när det är lågt. Det finns väldigt många åtgärder som vi vidtar för att vi ska få en långsammare utveckling. Och det är då som jag sa att man ska kunna ge bra vård till alla om man kan. Och dessutom väntar vi in antiviral behandling som vi tror kommer ha stor effekt. Och det är alltså det här gör man genom att på många olika sätt minska kontakten både mellan individer och grupper. Minska på möten och resor och så vidare. Och någonting som är extremt bra tycker jag att man tog bort karensdagen. Det var någonting som jag försökte för många, många år sedan. Vände mig direkt till socialministern och hans departement och gjorde en liksom, argumentation. Och de höll med mig, men de hade av ekonomiska skäl och andra skäl kunde de inte göra det. Det var ju synd, tyckte jag. För att jag argumenterade med att om man tar bort den så minskar man smittsamma sjukdomar ganska rejält. Och dessutom, varför ska man ha mindre pengar när man blir sjuk? Det är väl nästan tvärtom, kan man ju tycka. Och sen kanske det vassaste argumentet, några år innan när vi införde karensdagen, fram till det året så hade långtidssjukskrivningar sjunkit. Exakt samma år när det infördes så började långtidssjukskrivningar gå upp. Och dessutom så tycker jag nästan alla svenskar har väldigt hög moral, så att det är inte så stor risk att folk fuskar med det här. Och om de gör det så kan man ju lätt liksom misstänka det via digital övervakning och ta kontakt med dem som kanske fuskar. Så det tycker jag är bra. Och sen en annan sak, det finns ju många hemsidor man bör gå in i regelbundet och få daglig uppdatering. Och man kan dessutom ringa eller gå in på 1177 och få information både på nationell nivå och regional nivå. Och både Folkhälsomyndigheten och WHO går ut med i princip daglig rapportering och kommer med nya råd ganska tätt. Och dessutom måste jag säga att Folkhälsomyndigheten tycker jag agerar på ett bra sätt. Och jag har själv haft regelbunden kontakt med dem. Och jag tycker de har väldigt hög kompetens måste jag säga. Och agerar på ett bra sätt. Det finns ju vissa som uttalar sig i media lite hit och dit och kommer med råd. Och det, ordet är fritt. Det är naturligtvis okej att göra det. Men man måste ju ta hänsyn till väldigt mycket när man ska förändra åtgärder i samhället. Det är inte bara infektioner och det här viruset. Man påverkar ju mycket annat också. Det finns andra sjukdomar, det finns andra
saker som man också måste underhålla. Så att det är inte helt självklart hur man ska göra. Och dessutom så gör man olika länder också. Så att det finns inget facit, men man alla gör så gott man kan. Den saken är klar. Det kan man nog säga. Det här nu som vi har startade då kanske i november, men det var väl i december som man fick klart för sig att det var en ny epidemi på gång. Och det var faktiskt, man hade stor nytta av att man odlade virus och tittade på det med elektronmikroskopi. Den metoden har minskat rejält ute i världen med andra metoder som gör att man inte använder dem. För att en fördel med den metoden är att det liksom väldigt, även sånt man inte direkt är ute efter kan ju växa fram. När man odlar bakterier och svampar, då kan det växa fram lite av varje. Men den typ av virusdiagnostik vi har nu för tiden, då bestämmer man sig förväg vad man ska leta efter i regel. Och med en odling så kan ju lite nya saker också växa fram. Det har längre inkubationstid än vanlig coronavirus, och det kan variera från några dagar till minst 10 dagar. Men i snitt runt 5 dagar i alla fall. Och en stor, som ni såg, en stor andel blir inte sjuka alls och andra blir väldigt sjuka. Sen finns det några frågeställningar här runt aktuell coronavirus. Jag har skrivit andra coronavirusers betydelse, och då menar jag framförallt hur det går med de här infektionerna. Har man nytta av att ha en viss immunitet mot andra coronaviruser eller inte? Eller kan man till och med ha nackdel av det? Och det vet man fortfarande inte, och vi får se. Och jag hoppas att det ändå är på det viset att man har nytta av det. Jag tror att det är därför som barn och ungdomar klarar sig så bra. Men det kan även bero på andra faktorer som man inte har klart för sig. Och det kanske, immunförsvaret är ju dessutom ganska komplicerat. Det är inte bara antikroppar också. Man har ju cellulärt immunförsvar också. Och det är inte lika lätt att bedöma hur stor nytta man har av det. Det är liksom det minne som våra T-lymfocyter har av en tidigare infektion, exempelvis. Så vi får se vad det visar. Och sen då, det jag var inne på nyss då, hur smittar det här viruset? Är det en luftburen aerosolsmitta eller inte? Vilket jag tror att det är, men jag säger inte att det dominerar på något sätt. Det är svårt att avgöra hur de olika smittvägarna, vilken fördelning de har. Och sen då temperaturförändringarnas betydelse. Det är mycket som talar för att det väger in ändå, och det kan då bidra till att det här minskar aktiviteten när vi får under sommaren. Däremot vad gäller influensa, det är ju nästan bara på vintern som det brukar ge epidemier, men när vi får en pandemi så kan det ibland även hålla på sommaren. Och det beror lite grann på att så stor andel av befolkningen som är mottaglig för den nya typen av virus. Och det finns ju en viss risk att även nu stor andel är mottaglig. Så vi får väl se om den bär ut eller inte. Och när vi får sommar så har ju södra klotet vinter. Och då kanske det tar fart där istället. Så vi får se. Och sen någonting annat då. Vad gäller vanliga coronaviruser så trivs de ju framförallt i övre luftvägarna. Och det här är ett virus som verkar trivas i både och, inte minst i de nedre luftvägarna. Och hur kan det komma sig då? Och man kan ju ändå hoppas att det här viruset kommer att frodas bättre i de övre luftvägarna och sämre i de nedre. Ett RNA-virus. RNA-virus brukar vara dåliga på att kontrollera hur de har förökat sig själva, vilket gör att mutationsgraden blir stor. Och de virus som har lättast att överleva och föröka sig, de som då kommer att dominera. Och det kan mycket väl vara så att smittsamheten mellan människor blir bättre ju högre nivå av virus man har i övre luftvägarna. Det finns djurförsök som är nyligen publicerade på influensa exempelvis, där man har infekterat djur med olika typer av influensa, och så kan man se att det är framförallt virus i de övre luftvägarna som slungas iväg till de andra djuren, och det är dessutom som en luftburen aerosolsmitta då. Och däremot viruset som de har nere i lungorna verkar hålla sig där nere. Så att naturligtvis ibland kan det vara både och. Och när man tar emot en smitta, då tror jag nog att det kan ta sig emot i hela luftvägarna. När man ska skicka iväg till någon annan, så kanske det är framförallt det man har här uppe som skickar iväg till andra. Sen någonting annat då, alltså optimal antiviral behandling. Det var ju forskning runt det här, sattes igång ganska rejält när vi hade SARS 2002 och så MERS-fall som kommer. Men tyvärr så har det gått långsamt, så att det är ju liksom ingen som är fortfarande godkänd. Men i Kina så har det ju pågått många studier faktiskt. Och även i andra länder har det nu satts igång. Och det finns gott hopp kan jag säga. Så att förhoppningsvis så ligger det
inte alls långt borta. Och det finns vissa alternativ tillgängliga redan nu i liten skala. Men det är någonting som växer. Och det kan ju förbättra läget enormt. Vad gäller influensa så var det ju ganska viktigt att sätta in en behandling snabbt. Om man kommer in 2 dagar efter debut av influensa så är effekten mycket lägre. Men vad gäller coronavirus så har man ju en hög nivå av virus flera dagar in i förloppet. Så att det lönar sig säkerligen att gå in även sent i förloppet med antiviral behandling. Sen någonting annat här. Vad ska vi göra då inför och under framtida pandemier? Ja, mera kunskap förstås om vad som händer vad gäller mikrobiologi och infektioner förstås. Och dessutom ökad övervakning, inte bara av människor utan även djur som kan ge så kallade zoonotiska infektioner och föra över smitta till oss. Och sen tycker jag dessutom att man behöver liksom ökade resurser för det här. Inte bara för när det inte pågår epidemier och pandemier, utan man ska kunna tackla det också naturligtvis. Och så här skriver Mikrobiologi 24-7 där, och det är lite kopplat till att jag skulle helst se att vi utför diagnostik dygnet runt. Och det gör man ju inte i Norden än så länge, men det har man börjat göra i vissa länder ute i världen. Lite kopplat till att metoderna gör att det är lite lättare att göra det. Och dessutom så börjar man fatta att det är viktigt att komma med diagnoser på kvällar och nätter också. Vi har ju visserligen jour på virussidan dygnet runt, men vi har ju ingen stor volym av vår diagnostik på kvällar och nätter. Det har vi ju inte faktiskt, även om det är en tendens att öka lite grann nu. Och det här är någonting som jag själv har kämpat hårt för, kan jag säga, och bidrog till att vi hade öppet klockan 21, i alla fall vintertid här då. Men av resursbrist av olika skäl så har det inte varit så lätt att upprätthålla, men nu vad gäller coronavirus så gör man ju allt vad man kan för att ordna det. Jag ska visa en bild här som Komar och hans medhjälpare har gjort för ett antal år sedan, och den visar hur det går för patienter som har en sepsis och lågt blodtryck. Sepsis innebär att man har en svår infektion som även engagerar blodet, ofta hela kroppen. Och minst 50 miljoner får väl det i världen per år på hela jorden. Och nyligen har man dragit upp mortalitetsdata för en sepsis upp till cirka 11 miljoner per år. Det är jättemånga som dör av det. Alltså, var femte person ungefär. Och den här kurvan visar hur det går om man inte får en korrekt behandling. Och får man det inte inom 36 timmar, alltså man har en blodförgiftning, det är inte bara bakterier, det kan vara svampar och parasiter och virus också, så dör nästan alla. Första timmarna så ökar dödligheten med nästan 8% per timme. Och varför säger jag det här tillsammans med coronavirus? Jo, om man nu blir svårt sjuk av coronavirus så kan det vara en risk att man hamnar i den här gruppen också. Och inte minst om man får en bakteriell lunginflammation eller en bakteriell sepsis dessutom. Så det är viktigt att man sätter in en bra behandling på en gång. Vad gäller då blododlingar exempelvis så kan man starta dem dygnet runt. Men däremot så när de liksom är färdiga så lyser en lampa. Och det tittar man bara på dagtid och inte på kvällar och nätter. Man skulle vinna fruktansvärt mycket tid på att göra det på kvällar och nätter. Och då kan man dessutom korrigera behandlingen så att den blir optimal. Och det görs ganska ofta. Så att när man har svar på sin blododling så nästan upp till var tredje patient får liksom en något bättre behandling än man satt in först. Och det här har ju, det är inte bara den här anledningen. Det är bra att göra vissa snabbtester för influensa och coronavirus och annat förstås. Och det finns annan typ av diagnostik som det är skönt att göra. Och det är inte dyrt heller kanske jämfört med andra kostnader i samhället, så skulle det inte kosta så mycket. Så det här är någonting som jag propagerar både lokalt och nationellt för att det här ska vi införa. Och därför att stoppa in det även nu. Och sen så, något annat jag tog upp där. Sekvensera nya smittämnen allt snabbare. Varför skriver jag det då? Jo, ska man liksom fatta att det är ett nytt smittämne som dyker upp och orsakar eller riskerar en epidemi. Då, ju fortare man får det klart för sig, desto snabbare kan man sätta in motåtgärder. Och exempelvis 2009 när vi upptäckte att det är ny influensa som kommer att orsaka en pandemi, så var den i Mexiko ett antal månader utan att man förstod att det var en ny typ av influensa. Men så kom det in ett par fall till Kalifornien och då reagerade man och gjorde liksom en väldigt bra analys bara inom något dygn och kunde konstatera att det här är ett helt nytt virus. Och det man gjorde då egentligen, det var en väldigt bred PCR.
Och det som liksom riktar sig mot nukleinsyran. Och sen gjorde man direkt masspektrometri, alltså en smart metod att mäta små fragment. Och den där metoden som man kallar för Iridica är den bredaste och känsligaste metoden som jag har stött på i min karriär. Tyvärr så är den, kan man inte tillgå den där metoden sedan ett par år tillbaka, som jag inte riktigt förstår varför. Och jag skulle gärna se att man inför den eller någon liknande metod som är väldigt bred, att man inte behöver veta i förväg man letar efter och dessutom extremt känslig. Och att man gör det på dels oklara infektioner där man inte snabbt förstår vad det är för någonting, men även när man har misstanke om att det är någonting nytt. Ju förr man kan upptäcka det, desto större chans att man avgränsar utan att det blir en stor spridning. Mm. Och sen dessutom, man bör även satsa på läkemedel och vacciner som inte har en hög lönsamhet. Och det bör ju liksom WHO och länder ligga bakom. Om man bara låter liksom privat marknad fundera över om de ska göra, vissa gör det för trots allt. Det finns ju stiftelser och andra som har lite mer långsiktiga mål. Enstaka aktiebolag kan ha långsiktiga mål. Men i regel så om inte stater och WHO och andra liksom överstatliga organ ligger bakom, så händer inte så mycket. Man bör ju ha en otroligt ökad beredskap för att liksom ta hand om både epidemier och pandemier naturligtvis. Mm. Och sen någonting annat då, att vi blir fler och fler människor och vi ändrar vårt beteende på ett sätt som får påverka naturen om inte annat. Vilket gör liksom att djuren förändrar sitt beteende och vi liksom... risken för att det ska uppstå förändringar och risken för att vi ska få mer zoonotiska infektioner har ökat starkt på senare år. Det bör man förebygga på många olika sätt. Sen är det här sista bilden. Och vad heter det? Vi får hoppas att våren och sommaren kommer. Det kommer kanske inte få det hela att upphöra, men man bör, det i alla fall minskar sannolikt smittsamheten. Mycket som talar för det. Och sen så när man har haft sin infektion så tror jag inte att det är så lätt att få samma infektion igen. I alla fall inte under kort tid. Det tar nog ganska lång tid innan man är mottaglig för samma. Så immunitetsläget blir ju trots allt hela tiden bättre. Och sen så, det här är ett virus som muterar en hel del och redan har gjort det faktiskt. Och har man tur så gör det på sånt sätt så att det blir snällare faktiskt. Inte lika ofta orsakar en svår lunginflammation. Har man otur så kan det bli tvärtom faktiskt. Det kan man inte utesluta. Men ofta så brukar det bli snällare, sådana här typer av virus. Vi får antiviral behandling som expanderar. Kanske kommer behöva vaccin också. Det beror ju på när det hela försvinner. Och till slut så tror jag nog att det kommer att upphöra. Jag tvivlar på att det här kommer att hålla på i många år. Men man kan inte utesluta det förstås naturligtvis. Och det beror på om man kommer att fylla på med zoonotiska infektioner. Och man måste hålla liksom kontroll på vad fladdermössen håller på med. Ja, men då får jag tacka.